Vid Fjärdhundra som ligger en bit norr om den underbara staden Enköping. Jag väntar på Erik också, han är på väg. Tja, hur går det? Det går bra. Jag hittar fram till klippan. Ja, du gjorde det? Ja. Ska vi ses där eller ska vi ses vid där vi skulle vänta? Nej men jag kan, om du orkar klättra lite så kan jag se så här. Ja, nu ska jag bara se om jag körde fel då kanske. Ja, så är jag väl där om 5-10 minuter. Ja, perfekt. Ja, då ses vi strax. Ja, vi. Ja, tjena. Jag har framförallt två mål. Nummer ett är att klättra huggormen. 7A. Som är en klassiker här. Mål nummer två är att jag ska testa den här myggan som jag köpt kameran. För att se om det blir något bättre ljud. En sån. Där tänker jag. Hade jag stativet med mig. Jag trodde jag hade lämnat det i. Rep. Lite osäker på längden. För säkerhets skull. Gör vi kanske en sån. Så vill man ju ha för vana att gå igenom repet. Kolla så att det inte är skadat någonstans. Man vill ju inte riskera att repet går av när man är på väggen. Det känns bra. Ja, Dune. Ah, jag läste den. Har du det? Ja, hur långt har du kommit? Jag har ju sett filmen. Ja. De håller på att käka middagen. Middagen var inte med i filmen. Men okay, om man tänker filmen då, så efter att sandmasken har ätit upp skeppet på Arrakis. Ja, just det. Och innan... Den har en stjärna dessutom. 24. Det blir lätt. Det är en paradox. Men
Sen faller jag nu, då ska jag ner och öva in betan. Det ska jag göra. Jag måste kolla, jag når inte riktigt. Det är något jag gör fel. Visa, är det en cheeseburger du har där? Triple cheese. Ja. Halloumi som vanlig macko. Vi får nog ta en powernap på det här, tror jag. Ja, det kan vara så. Ja. Enkelt! Erik då. Exakt. Ah. Det är typ bländad i alla fall. Man hittar en sekvens och känner, ja, men det här kan funka, men fan, det är lite hårt. Och så fastnar man på liksom så här, fan, nej, det går inte, det finns inget. Nej. Men man har hittat sekvensen, men ja. Det är bara dagg som blåser ner. Mm. Oj. Okej. Det ser rätt ball ut. Det är riktigt. Erik kan inte hålla sig borta från boulders. Den enögde obelisken. 6A plus. Medan vi väntar på att Candyman ska torka upp. Är du taggad då? Ja, det är jag. Va? Ja. Härligt. Ja. Det ligger högtalaren på det som är i bild. Och så det som är? Det som är i bild.
Tack. Ja. Alltså, det gick att suga upp till och med. Kom igen nu. Ja, ja. Jag flyttade den lite för långt. Där var det slut på grepp. Det var ett bra press. Det var en väldigt bra press.